Hej, välkommen till Hälsning och Gud på min kanal. Idag så ska jag pröva att köra första dagen på season 9. En liten timme, för jag tänkte att ni ska få se trillen först. Jag har kört lite innan bara så ni vet. Okej. Vad har jag gjort? Du vet den här dansen som är jump eller någonting. Jag kan visa er dansen som bananen, jag tycker det. Ingen mat i kylen. RIP. Bananen är ju slut. Så var någon skinn som blir också. Det är någon som är någon. Jag har kört lite, så att ni vet, men vi går direkt in på en Team Rumble. Jag ställer mig bara för att jag ska nej, okej, jag tror inte jag kommer vinna. Jag var asnära. Ja, men då får vi skippa att visa den då. Ja! Alltså, några klagade på att min mick inte hörs. Min mick är lite sönder, så att ni vet, ja. Men jag tror det skulle vara tråkigare att höra mina videos när jag inte har någon mick. Och några har frågat om jag kan ha en kamera. Alltså, inte på chatt, alltså mina kompisar har frågat. Inte någon, mina fans. Men jag har inga fans. Men... alltså jag är inte fan så just nu. Det här är nya tiltet. Det här är när man har gjort lite på utklick också. Nu heter det inte Retail Row. Nu heter det Mega Mall. Jag vet inte om det tar. Sen så har de byggt lite på vulkanen här. Och det heter Present. Nej, jag vet inte. Och de har Borpik har fortfarande ett hål typ här sen eventet. Nytteblock och sen de här grejerna, slanggrejer. Jag kan visa. Och på direkten kommer jag in en sån där slanggrej också. Kan visa en sån där. Ska bara hitta något vapen. Vänta, vad? Såg ni också? Jag hade sett tre stycken. Oh, just det. Det har kommit en ny pump. Eller comeback shotgun. Så jag vet inte om det är en pump eller tack. Därför den skjuter ganska snabbt. Så. Den är mer formad som en tack. Alltså den är mer som en pump. Men den är liksom en ja, typ det är den skjuter som inte lika snabbt som en tack typ. Så tack ja. Den här, många klagar på att den här inte gör så mycket skada. Alltså inte, jag menar inte alltså på min kanal. Alltså jag snackar om jag såhär i en gång har jag kört såhär med kompisar och de bara, den skadar inte så mycket, det är inte bra, bla bla bla. Sen, har de fått se själva att den har varit bra? Ja.
så kul utan det faktiskt att ha börjat. Jag har lite ammo på den. Jag har killat lite då. Vad gör du? Som sagt, jag har en utveckling bara för att jag har lite grann. Ganska enkelt att få den här utvecklingen av det här skinnet. Jag tycker inte det här skinnet är snyggt med en kjol. Därför när man åker ner i luften så ser man grejer som man inte vill se. Man ser underkläderna i den här serien. Nej, man ser underkläderna. Så det är därför jag valde att göra videon när jag har kämpat för att jag den här utvecklingen på den här. Jag kunde ta lite annat skin, typ det här robotkycklingen. Men jag valde att ta det här. Jag har tyvärr glömt att visa er battle. Jag kan, om den här videon inte blir för lång, så kanske jag kan visa er när jag har vunnit eller förlorat den här matchen. Man vet att det är en kommando som man vinner. Du burger, jag vill beställa en burger. Jag vill ha en kista. Sen eventet så var det en grej man fick välja vapen. Jag glömde att filma eventet, sorry. Då kom drum gun tillbaka. Alltså man fick välja mellan typ bouncer, svärdet man fick välja mellan bouncer, man fick välja mellan grappler, man fick välja mellan den här typ OPM SMG:n under typ season 4 eller något sånt där. Jag vet inte när den direkt var, men jag kommer inte ihåg det. Och några av dem där det är. Det var kanske en till den. Jo, flygplanet till den också, eller om det skulle komma tillbaka. Men det stod, jag kan säga att det stod asmånga och huggde på drumgun. Jag huggde på bouncer, för den vill jag ha tillbaka. Jag kunde inte filma det där för jag glömde. Jag kom på det precis när eventet var typ slut. Alltså när vulkanen hade utbrott och hade bombarderat hit och allt det där. Så jag hann tyvärr inte. Det var under 2018 dagar innan 2019. Så det är typ en bra vad eventet var. Jag skulle gärna vilja ha filmat det här eventet. Det var ganska coolt. Jag trodde att det eventet var bara det där med det där när man fick välja vapen. Men sen så flyger man upp i luften och en jäkla vulkan får ut bra. Det var man inte beredd på. Alltså skulle man ändå dragit in, även om man inte hoppade in i den där grejen som man hade hoppat in i på den där. Skulle man typ ha dött då eller spanat in eller liksom undra lite. Åh jäklar, han tror nästan min drunkar. My drunkar. Jag vill nog ha drömgång på SMG. Det fanns ju fan inget jag ville ha. Och jag som så här slösade sniperskott och allting. Så
spela in en match tidigare som skulle vara typ exakt som den här. Exakt typ. Oj, men den togs bort av en, jag vet inte hur den togs bort. Men den togs i alla fall bort så att jag har kvar den videon. Ja. Jag kanske kommer göra såna här videos när jag kör, när jag typ, vi säger, ni såg det där skinnet som blev typ gammalt när det var med den där bananen och tutten och allting. Jag kanske kommer spela in när jag får det skinnet, om jag får det eller om jag får de andra skinnet här. Låser upp det här skinnet, låser upp det här skinnet, låser upp Kajlundra, sådär liksom. Så... det tänkte jag faktiskt. Men nu tänkte jag att jag ska börja fighta. Om jag hittar någon person. För jag hittills inte sett någon person. Åh, den går jättesnabbt. Nej, jag missar. Och så ska han. Det är alltid han som ska ha allt. Missar. Det är så där, ta den du. Skjut vidare du. Och jag ryssar med. Vad finns det per zon? Här verkar det som att det är lite per zon. Jag hatar det när vi, den förra videon tog bort att jag har fått kvarteret. Jag vill inte ha det här. Oh, jag kan inte ha snipers. Va? Alltså vad är det här? Konstigt. Den där nya vapnet är fan OP. Jag tror jag fortfarande skulle välja Nikam. Jag kan inte kalla den för Nikam. Men för den här... Eller det kan jag väl definitivt inte använda den. Och så är det mycket, det är mycket, vad är det som... Det är mycket, det är mycket liksom. Bum. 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 Det är sjukt snabbt. Det är det jag gillar. Alltså jag gillar ofta att vapen som skjuter snabbt. Kul. Med sådana vapen. Baby, baby, babys, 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 oh, yeah, baby, babys, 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 retnum, retnum, retnum,
69 headshot. Alltså jag tycker det är headshoten. Den kanske inte står där, men jag tycker det är bra. Jag tycker det. Okej, den kanske kommer med den. 69. Det beror faktiskt på hur nära man är. Och ingen vågar det. Det kommer nya pickar. Alltså man har inte en pickar. Man. Men vad fiskor, gubbe. Jag vet inte varför. Det är alla grejer. Kom igen. Nej, vi måste vinna. Kom igen. Alltså jag vill bara skjuta ner alla. Kom igen. Jag ska det vara en jäkla där. Det kan pumpen framför mig.
Hur är det? Köra Östersund ner. Sen senare. Nu ska jag köpa några grejer i backpack. Jag glömde nästan. Där. Ja, här är Batis, alltså man får ju att det är sånt där. Ja, är de, men jag kan ju också ha det här. Ja, Thank you.
det här kommer också röra sig fram. Den här pickaxe tillhör till det här skinnet. Fast alltså, man behöver inte lite. XP. Jag brukar inte gilla vad det är med sprays. Men just den här var ganska cool faktiskt. Den här V-box. Banner. Rätt. Jag bryr mig inte så mycket om det här faktiskt. Jag är inte. Kolla på någon annan video om ni vill se det. Men jag är inte så mycket. Den är kul. Men då ser vi, ja det är det.